kan säga det baklänges så spelar du ut det framlänges. Ja. Okej, vänta. Mist. En amn. Jakob. Jo. Uvrig. Ren. Och. Jag. He. Hovstarif. Or. Gammal. Hej, mitt namn är Jakob. Ofgren, och jag är 24 år gammal. Jag ritar grafiker till Polar och till lite annat, men mycket till Polar. I femte klass. Ja, typ femman. Fan, jag räknade ut det här för ett tag sedan, alltså. 13 år har jag skrattat. Fan, det är ju skitlänge. Fortfarande likadant. Jag började rita när jag var jätteliten. Och har fortsatt sedan dess. Fast det känns som att man har inte tagit det så seriöst innan, liksom. Fast nu så måste man. Eller det är lite två olika, för man ritar en del för sig själv, mycket, som man gör på precis samma sätt som när man var liten. Och så ritar man för andra och till andra på ett lite annat sätt också. Men det är fortfarande rita. Ritartid. Det är där det händer, i skissböckerna alltså. Jag har en hel hög med skissböckerna som ligger. Det blir typ, för innan har alltid slängt dem efterhand. Så är det som att det så här, då kan slänga den liksom. Jag har tagit de bästa idéerna från den. Fast när man väl har sparat dem i typ så ett år och går tillbaka och kollar. Det är då det blir riktigt gött och man bara så här, fan. Jag vet inte. Själva skissen, så nu så blir det som att man bara går tillbaka och kollar med helt fräscha ögon och typ så här, uff, det här är bra liksom. Pontus och jag träffades på bryggen, tror jag, första gången. Någon gång där så var typ... För då gick jag grafik på Östra GV. Och så hade jag med min skissbok. Och typ så stod jag och snackade lite. Och han bara, ja, har du gjort det? Så jag bara, ja. Och då så sa han typ så... Det var typ ett... år innan Polar startade, så sa han, fan, någon gång i framtiden så kanske jag kommer att kontakta dig, typ någonting sånt. Och sen ja, har vi bara träffats upp någon gång och snackat om grafiken. Det tog jävligt lång tid där första grafiken alltså, innan man liksom visste vad man ville och hur det skulle se ut. Och, ja, mycket fram och tillbaks. Bra breddgrafik, det är våld, blod, droger, sex, nej det gillar inte folk. Nej, jag gillar allt, det är bara att det som, jag vet inte, det som säljer och det som folk verkar gilla mest det, eller så länge det finns någon poäng med det överhuvudtaget liksom, att det säger någonting. Rittimmar per, för jag tänkte på det att man skulle ha en penna och så skulle det vara typ som en mätare som folk har så stegmätare och sånt. Det var så jävla gött om man i sig så har man inte samma penna hela tiden, men om man om någon grej man kunde typ klämma på pennan eller någonting, så man kunde typ så här hålla på och, och så bytte man den bara på varje penna så satt man och ritade hela tiden. Och så fick man ut i typ meter eller decimeter, centimeter kanske till och med, hur många centimeter man hade ritat. Så kunde man typ så kolla av den och bara, nu efter 5 år så har jag ritat så här många meter. För
fattar ändå hur mycket man ritar, typ så små streck och sånt. Alltså det lär bli svinlångt liksom. Det var så jävla god, så onödig, fast god fakta att äta.